Tjenare, idag är jag i husvagnen och ska byta tält från vårat vintertält till vårat sommartält. Har några små tips jag ska visa. Låter det intressant så häng med! Ja, som sagt var, vi är ju på en blåsig camping på västkusten. Här gäller det att grejerna sitter fast, så att jag ska visa några små knep här då, va. Det kan blåsa ända upp till så här, 35 sekundmeter ibland här på vintern. Och det har det gjort denna vintern, det är jag helt säker på, för jag kommer ihåg att jag har kollat på. Jo, men det gör det. Det blåser 35. Då, jag ska vända lite här så. Viktigt att man förankrar grejerna. Då har vi offrat liksom att vi skruvar fast den. Vi har ju trägolv här. Så har vi offrat att göra hål i kappan och lagt brädor över oss och så skruvat fast den. Det kommer ingenstans. Det kan blåsa hur mycket som helst. Det är görviktigt. Och sen behöver man ha, och det gör vi runt om på hela kappan, på hela tältet. Jag har gjort så, jag har vinterkampat i, ja, detta är andra tältet, så att vi har, ja, i vart fall 10 säsonger och jag har aldrig haft ett problem. Och sen, här, svårt att se, där har vi kylen. Jag visar så istället. Vid kylen här så går det en sträva upp så, som går upp till tältet där. En snedsträva. Det går bra att ha, för att då flyttar sig inte tältet med vindtrycket, för annars kan hela tältet blåsa vidare så här. Så det är viktigt. Och sen att man sätter såna här såna då har vi runt om så. Men där vid dörren går det inte att ha så. Då sätter jag en på snedden upp ovanför dörren så. Så har jag haft det i alla år när jag har vinterkampat, och det har funkat väldigt bra. Och vi var ju inte bara på denna camping, utan vi har varit på en annan camping innan. Och där var det blåsigt också. Så att, men inte lika blåsigt som här. Nej, grejerna tar stryk på vintern liksom. Det var några små tips så. Och sen då givetvis är det ju viktigt att man kör de här vanliga banden och så som det ska sitta fast med. Och att man ser taket här. Att man ser till också så taket och allting är sträckt och fint liksom, så att det går viktigt, så att det inte samlas vatten i groparna eller sånt då, va? För då rinner inte vattnet av. Det är det som är så bra med de här vintertälten, för de är mycket, mycket mer vinklade än vanliga sommartält då. Då är det meningen att det ska rinna av. Ja, det var lite småtips om det. Och sen till sommartältet sen, det ska jag, när jag har satt upp det sen, då ska jag visa er några knep med det också. Och vi ser, kanske det blir lite grill här om en stund när jag har tagit ner tältet till det och flyttat ut alla grejer här. Jag ska faktiskt åka och besiktiga vagnen också. Det är bra att göra någon gång emellanåt. Jag har fått körförbud på den nu, så att jag har fått en tid imorgon. Och vi ser hur det går. Det går nog bra. Ja, det var ju en sak till. Här nere i golvet. Här har vi ju... Här har jag skruvat fast det också. Med brickor där, för att inte det ska gå av då. Här satt ett konstigt litet... ett litet gummiband. Men det gick ju av med en gång, så jag fick sätta ett buntband istället. Jag tycker jag, vi har alltid kört Isabella på alla tält och så i alla tider. Men nu kör vi ett Vera, och jag tycker det funkar bra. Det håller lika bra som det andra. Det är bra grejer. Så att, ja, så är det. Nu ska jag börja röja då, så jag kan bli färdig här. Jag glömde ju visa, men i alla hörnen
I alla hörnen har jag borrat ett hål. Det finns ju en pigg under pinnen. Så att den kommer ner i hålet så den står bra. Och sen har jag skruvat fast alla också. Det rör sig ingenting. Så där. Jag har tagit ner tältet. Nu ska jag... Jag har lagt alla grejer i en hög där borta. Nu ska jag tända grillen här. Nu är det dags att grilla lite. Då skruvar vi på gasen. Oj då, det var lite kvar i den, men det räcker. Så. Det där ja. Det ser bra ut. Lägger vi morötterna där. Ja, jag har, fick åka in en sväng till Falkenberg och köpa en del här, vet du. Jag skulle kolla här så att gasolen där var okej. Okay. Men då var ju min slang var ju helt kass. Den var ju inte använd på många år. Vi har aldrig använt gasen i den här vagnen. Så vi går och köper en ny sån va, så vi kan gasoltesta imorgon med. Nu märkte jag att gasen måste sluta med. Då får jag åka upp till, till affären och köpa gasen. Nej, jag är mombitti. Det går bra. Så. Oj. Thank you.
Sådär, nu har man fått komma in i värmen och ska äta lite. Till det här goda idag blir det endast vatten. Det är gott det med. En entrecôte, lite zucchini, fetaost och morötter och en tzatziki. Tzatziki, jo så heter det. Blev osäker där. Grönsakerna är bara lite olivolja och lite salt och lite svartpeppar. Det är gott. Ja, får åka och köpa gås imorgon, testa så allt funkar och sen dra iväg till besiktningen. Vi syns sen, hej! Så där, då är jag tillbaka från besiktningen av husvagnen. Det gick superbra, inte en anmärkning. Det var roligt. Då har jag börjat nästa äventyr här och sätta upp sommartältet. Det är lite större tältet då. I och med att vi har en så stor vagn så blir det rätt så stort tält. Vi har en 720, det är ganska stort. Det finns större, men... Och då har jag några små knep även till sommartältet. Och det är ju här ute då. Det visar här. Här ser man lättare. Jag har inte grävt ner sig. Då sätter man fast gummibanden. Inte i marken. Utan man sätter dem på såna kapell. Ja, det är kapellöglor av något slag. Det är väldigt bra för då klarar det vinden mycket bättre. Likadant här. Jag skruvar fast mina stolpar också som jag gjorde igår i vintertältet. Skruvar jag även på sommartältet. Och så kommer det bli... Ja, jag har ju en extra hög med pinnar där. Syns de där? Där ja. Så det kommer... En extra pinne här. Och det kommer tvärs över så. Och likadant där borta tvärs över så. Längst där borta tvärs över med. Och även en stolpe in i hörnet där. Samma här. Stolpe in i hörnet. Och sen tvär ut så. Så blir det ett avslut vid dörren där också. Så står det rätt så stabilt grejerna. Men här på sommaren då blåser det. Ja, säkert mellanåt 25 sekundmeter. Och det är vind. Och det är likadant. Jag använder de här. Isabellas egna sådana. Har slått ner ett stormankare i backen också. Det är ett måste här, annars flyger grejerna all världens väg. Som en del drar spännband över taket och sånt. Jag tror inte på det här riktigt för att då får man ju skav på taket istället. Och det, ja, enligt min åsikt så gillar inte jag det. Det ska inte vara så.
Och likadant här. Nu har jag höjt upp vagnen lite. Den har stått lite dåligt. Så nu får jag lite, lite bättre sluttning på taket. Så då rinner vattnet av och inte blir stående där uppe. Viktigt bara nu när det har stått ett par dagar. Att man sträcker om alltihopa så att det blir riktigt sträckt på taket. Så att inte vattnet kan ställa sig emellan pinnarna där och bilda en grop. För då sjunker det ner där och då går det sönder. Det är viktigt när man står länge. Det är skillnad när man är ute bara över semestern. Och bara kör några dagar. Då är det inte lika noga. Men när man ska stå länge. Då måste man sköta om det och sträcka upp och greja. Och jag ska sätta lite kappan på, eller vad heter det, pinnarna till kappan heter det, eller markisen. Ja, det är lilla som är kvar utanför i alla fall. Ja, så ska jag packa ihop sen och ge mig hemåt och sen får frugan följa med ner och sätta upp gardinerna. Det får bli hennes jobb. Nej, jag hjälper ju henne med. Det har faktiskt efterfrågats lite husvagnsknep. För folk vet ju att jag också kör husvagn då. Och från och med hösten här, det är sista sommaren nu som vi ska ligga på säsong. Och från och med hösten här så ska vi börja rulla omkring lite. Och nästa sommar ska vi inte låsa upp oss på någon långtidsplats då. Och inte på vintern nu heller, utan nu ska vi ut och rulla och ha lite trevligt då. Jag ska ta med familjen upp till fjällen och lite sånt. Så vi kan gå allihopa där och kan vi göra dagsturer och lite sånt. Och sen, ja, det är ju alltid en dröm om att rulla utomlands och lite sånt där då, men det blir framåt nästa sommar. Vi får se vad det blir. Låter det spännande så, och ni vill hänga med på sådana äventyr, kommentera gärna här nere om det är okej. Annars så blir ni utan det på YouTube. Men jag tycker det kunde vara roligt att göra några spännande reportage från det. Och även jag kommer att byta denna vagnen och sen så ska jag skaffa mig en mindre vagn då, så är det lite lättare att rulla omkring med. Den här är så stor och klumpig. Och där kommer jag att utrusta med solceller, extra batterier så att man kan stå off-grid med den då, va, och köra gasolen till värmen och kylen då, va. Så att kanske ni får vara med på lite sånt, med lite husvagnsfix också. Tycker ni det här är spännande? Ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så syns vi i nästa film. Ha det så bra så länge. Hej då!